Ja, men det är väl min tur då att hälsa äh, er välkomna till äh, en ny vecka. Ny måndag. 06.00. Äh, och Det är inte sommar längre. Och det, det är, klockan är inte 06.00 när vi spelar in där heller. När det släpps. Nej, just det. Ja. Men, äh, men det, det fan var tidigt vi gick upp då. Det var alltså, så jävla sån jävla morgonen alltså. Nej, det, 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 det är helt sjukt alltså. alltså jag, jag vaknade och började jobba direkt, kan ja. man säga. Jag ringer och väcker jag... Joppe i hörnet. Tja! Mm. Tja! Ha. Ja, tjena Joppe, jag blev precis klar av läkaren. Jag tänkte, ska vi dra podda lite tidigare nu eller? Ja, okej. Jag kliver ner om tio. <här> <här> så det här låter. Ja, Klockan här är eh, 10.30 på morgonen. <här> ja det är så det låter. Och jag, hör, jag, jag får alltid en bild i huvudet Om när jag ringer och väcker dig. Hur du bara ligger så här i sängen och bara... <här> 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 det var bara riktig potatis. Du kör den här... Oh. Ah. Ah. Ja. Det, <laughs> ja, det ja, det är bara jag. vokaler och utandning. Ja, ja, jag vet. Ja, det, är, det, är, det är knappt några ord. Man fattar inte riktigt. Och så ditt hår också. Jag vuxit med ett hår som är lite normalt, men ditt hår är verkligen nyvaken hår. Ja, ja, det är, är Dynamit-Harry på mig alltså. ja. ja, nu är det någon helikopter som jagar någon Där här ja. märker jag. Det var stänger vi morgon. Nej men det var, det var riktig knegarmorgon. Jag kände såhär. Alltså jag har ju hur det låter när jag går upp 10.30 ja, och säger att jag börjar jobba. När vi ska in spela in ett poddavsnitt. Och jag känner mig som liksom en rörmockare som går upp 05.30 och ska liksom dra till kneget. Jag märker ju hur larvigt det låter. Ja, det. Men det, det var ju så jag kände mig. Ja det var så ja, ja. Jag går ner där och kliver in i RS-skivan. <laughs> Och bara, jag är en sån jävla rörmuckare. Ja, och Knäpper en mock och bara tar en snus och bara... Och sitter och gäspar i bilen. Ja, ja, det är verkligen alltså. Det är, nej fy fan vad vidriga vi är. Alltså, Jag hör hur det låter och jag vet att det sitter folk här nu och är på väg till kneget eller skolan. Och ja, bara, är på kneget. Är på kneget och bara, Joppo och Sampe, de jävla idioterna. De har så jävla bra. Det är, om jag någonsin hör dem klaga över någonting, alltså, då jävla ska de få skita. alltså. Det är, nej vi, Så här, det är, Ja, det är helt ärligt. För varje dag som går, senaste, det här har varit typ senaste ett, två åren, så har jag bara fått mer och mer och mer, och mer respekt till alla som knegar på riktigt. 100% procent. Alltså verkligen. Det är, mm. Ni är så jävla grymma. Alltså, det är helt sjukt. Jag har ju aldrig någonsin haft ett riktigt jobb så att säga. Det närmsta jag kommer ett riktigt jobb det är min prao på, på, OKQ8. på OKQ8 i Gustavsberg. Så ja, det inte gick så bra? Nej, nah, men alltså det gick väl helt okej. Du skickade okej. det väl nej halv, du, halv, nej, halv. nej Nej det gjorde jag inte. Uh, jag var ju på 88 motorsport innan mm. och fick uh, hålla på med plankor och dra ut spikar och det slutade med att jag och Filip där som praoade det ja. där. Vi, vi skar oss och blada blöda och de var riktiga kukar de som uh, ja. jobbade och satte oss där i prao. Så vi, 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 vi stack därifrån och sa till lärarna vad som hade hänt och de bara, ni, ni ska inte vara kvar där. Så fick vi nytt prao sen. Men, men och du vet, så här, jag, absolut nu var jag typ 16 år här, och, eller 14-15 kanske. Mm. Och, men efter dagarna där, jag åkte hem och sov direkt och var helt utmattad. Var Morsan igen. åkte lämna lämnade mig och hämta mig. <här> <här> men okej, okay, här För att liksom förklara. jag bodde liksom, du vet ju vart jag bodde. Alltså, ja. Det var Inga. alltså ute i skogen. Ja, det tog typ en och en halv timme att gå till bussen. Och att åka buss från Ingerö till den okq 8 är inte jättelätt. Nej. Alltså det, det, fattar. Så jag förstår ju ja. att hon skjutsar Och din mig. morsa hade ju möjlighet att skjutsa. Ja, verkligen. Så mm. det, det, det är inget sånt konstigt där. Men det är liksom, återigen, sån jävla respekt till folk som går upp 05.30, 06.30, 07.30 och drar och jobbar liksom. 9 till 16, 9 till 17 eller vad det nu kan vara. Och gör det där måndag till fredag. Det är, och sitter i det, möten och Det, grej, det, enda, det är helt Den enda liksom gruppen där som man inte har respekt för, ha. är ju, för det finns, jag skulle säga att det kanske finns tre grupper. Det finns knegarna som älskar liksom det de gör, de trivs jävligt bra. Eh, oavsett vad de gör. Mm. Sen finns det en till grupp knegare som som grindar på ett annat sätt. Alltså de har kanske något mål eller så att de, så här, de tycker inte att det är skitkul. Men de vet att de måste, så de, de grindar. Och sen finns det en tredje grupp som tycker att det är misär och inte gör någonting åt det. Ja. Och det är väl kanske den gruppen som jag tycker synd om. Eller tycker synd, men där tycker jag så här, att gör ingenting du inte tycker det är kul så där. Eller? Jag tror, nej. Men exakt, men det vi har snackat om här mycket innan också, det är så här. Säg att du, du, du sitter på en hyra och du, du måste få in cashen för att ta råd med ja. Och Du kanske har barn och, eller, andra, eller du kanske leasar en bil. eller whatever ja. och, du, vet, du måste ha cashen för att ha råd och du kanske inte har möjligheten att Sälja av lägenheten eller ja, vet du det, avsluta hyran och flytta hem till och du vet Allt det där ett tag. Du är kanske är tillräckligt gammal så att du inte kan det. Eller, man, man vet aldrig vad, vad folk är i livet. Liksom. Så det, det kan vara svårt att ta sig ut då. Och sen, du vet, de kanske jobbar så mycket så att de är helt, helt utmattade efter jobbet. så De ja. har inte tid att hinna starta upp någonting eget, ja. eller något eget vid sidan av. Man vet aldrig. Så det, det, det är svårt. Liksom. Ja, väldigt kloka ord måste jag säga. Ja. Alltså jag, och jag håller helt med att men, men där någonstans så, de går in i den här grindkategorin ja. skulle jag vilja säga. Allt går om man vill. Och jag, jag tror ju någonstans att vill man verkligen inte ha du vet, det där klassiska jobbet, gå upp i den här tiden och du vet, 9 ja, to 5 och allt vad det är. Då tror jag att, jag vågar ju tro att den viktigaste perioden i ens liv att bygga upp någonting, det är ju under gymnasietiden och efter gymnasietiden. Mm. Det är då du har som mest tid. Alltså egentligen, fatta när man gick i plugget, gymnasiet, hur mycket tid man egentligen hade. Det var skolan. Mm. Efter det hade du ingenting. Jag drog och gymmade och körde YouTube och streaming och allt det där. Så det var väl mitt liksom jobb sidan av mm. som jag, och byggde upp hela den grejen. Men och sen efter gymnasiet, folk du vet, åker utomlands ett år, sabbatsår och du vet allt vad det är. Folk lallar, det mm. ett, två, tre år. Alltså det är, jag tror att det är den viktigaste perioden alltså i ens liv. Ja. Av att, för du, du har så mycket tid och du har tid att misslyckas och du har tid att testa på så mycket grejer. Men när du kommer upp i det här 27-, 28-, 29-, 30-årsåldern, du kanske har träffat en brud, ni kanske har skaffat barn, ni kanske ja. bor tillsammans, ni har en hyra att betala, ni har en bil att betala av, det är mat, och det, är bla bla bla, det är elräkningar, det är Netflix och det, Du kanske inte har den tiden och risken att kunna lägga på att ta de här, Förstår vad jag menar? Så därför menar jag att prime tiden i ditt liv, att kunna testa på, om du nu vill, ja. vara liksom, egenföretagare eller du vet, inte ja. köra det klassiska, då är det efter gymnasietiden. Jag tror det är så. Ja, ja alltså jag tycker väl att det är lite så här. ibland kan jag tycka att det är lite överskattat med den här uh, Alltså, jag, eller jag, jag stör mig lite på den här att ta, ta sig ur ekorrhjulet-diskussionen. Jag gillar ju inte den här... Uh, Nej. Alltså, escape the Matrix. Escape the ma alltså, jag, jag tycker att det är Nej. så jävla larvigt. Alltså, ja, Och, det är det. Här, Absolut. Jag skulle säga, uh, min filosofi är ju att det viktigaste är att man mår bra. Och, 100%. procent. Uh, resten kvittar lite. Ja. Så att uh, Ja, det är typ lite svårare än så. Så mår du bra, så mår du bra. Och mår du inte bra så måste du liksom bygga upp en strategi för att göra någonting åt det. Och det mm. kan vara vad fan som helst. Ja. Och det behöver inte vara några jävla escape the matrix. Det kan bara vara att jag ska hitta ett roligare jobb med bättre kollegor, eller jag ska, fan, jag ska resa, eller vad fan som helst. Mm. Men bara att man mår bra. Något som får dig att må bra, ja. Det är som, för att koppla tillbaka till det jag sa tidigare, liksom, att det är de som inte trivs och inte må bra och inte gör någonting åt det. Det är liksom i den kategorin som jag känner att så här, jag önskar dem bättre på något sätt. Alltså, mm. de, man måste, jag har ju sagt förra det i det här med att zooma ut. Liksom. Bara zooma ut och ändra sin strategi lite kanske. Ja, oh, gud ja. Det är eh, typ, nu när vi var i Sydafrika, jävlar vad man alltså bara får perspektiv över livet. mm när man ser folk, hur de ja, har det. Hur tänker du? Alltså, det, det, egentligen kan det räcka med att du Du går på stan i Stockholm Alltså, en kväll. Ja. Och du ser några hemlösa. Ja. Och tänker egentligen, vad fan klagar jag över? Ja. Han bor på en bänk. Eller han bor under en tunnel. Ja. Men det blir mer liksom, allt är alltid bara grövre. Typ, Samma när jag, när jag var i LA, liksom, när jag ser alla zombies vandra runt på Sunset Boulevard, liksom. du vet jag bara, det. Alltså egentligen, har du ett kneg, du har ett jobb som du går upp till och du får pengar och du har, du har en bostad. Liksom. Ja. Fan vad lycklig Lotta man ska bara vara över det. Liksom. det finns, förstår du vad jag menar? Det, mm. jag, såg, jag, jag såg allt möjligt i Sydafrika när vi var i Johannesburg. Där. Alltså det var... Uff, det var nej men du, när vi var i Thailand också, när vi gick i slummen här slummen där. Du vet. Hur vissa kids växer upp där i plåtburkar. Eh, plåt, eh, mm. liksom, du, mm. du vet, de som ja. sprang och slog och så jag oss och liksom. alltså, jag menar, Förstår du jävla orättvist det är egentligen? Ja. Så att, exakt. De som har ett kneg som de klagar som fan över, så ut lite. Ha. Res lite iväg. Mm. Så kanske så kommer du inse egentligen, jag har fan inte så jävla dåligt kanske. Det kan vara bra. Sen är det ju så det? att tyvärr är ju så att vi människor funkar ju liksom inte riktigt på det sättet, det här med att vara tacksam. Alltså oavsett, eh, för jag har, ju, alltså jag fattar ju exakt vad du säger. Och att man ska vara tacksam för att man har ett jobb. Men vi människor funkar ju inte så. Alltså, vi är ju inte nöjda. Man vill, nej, det, det, Utan, du vet, man vill alltid ha med. Och, och nivån sätts någonstans utifrån där man är i livet. Så mm. att, Hade jag varit god för hundra miljoner så hade jag ju Fortfarande inte, alltså du vet. Det är så vi funkar ja. på något sätt. Eh, och, och där känner jag återigen, bara, så länge man mår bra och kul. kul. Är det någon som i, i liksom slummen Kibera i Kenya mår as liksom bra eller är väldigt lycklig, eh, men jag kanske inte har så mycket, så känner jag väl någonstans, ja. Alltså så att, då, den... Jag är... Den... Ja. Nu tar det stopp här. Nej, men det är lite stopp. Men, ja, men det är mycket tankar. Men, eh. Du menar att den personen kanske är nöjd med det? Ja, och jag undrar den personen liksom att vara nöjd. Och den kanske har lika bra... Alltså utifrån dens situation. Ja och den är. Så kanske den har lika bra som någon Nej, men alltså, ja. om man har ett, Alla har ett eget tak på liksom lycka. Att man har ett tak ja. på 0 till 100. Och om den personen ligger på liksom 80 och någon som är god för 100 miljarder också ligger på 80. Så så är det så här, ja, Då har de, de blir lika bra. Ja. Eller hur? För att ja. de, är nöjda, alltså, ja. de är nöjda på en olika liksom, nivåer. Ja, ja. Eller hur? ja, ja. Nej, exakt. Jag tror inte att eh, pengar till exempel gör en eh, mer nöjd i livet. Alltså når du den här summan då... Men pengar är tid. Ja. Och tid är frihet. Ja, tid... Jo, jo, jo. Och vad är frihet? <laughs> vad är frihet? Nej? Jo! Nej, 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 men alltså jag, jag 100% att någon som har, fan vet jag, 100 000 kan vara minst lika lycklig som någon som har miljarder. Ja, ja, 100%. Nej, nej. 100%! 100 Ja, ja. Och det, det alltså jag tycker det jag tycker det är så jävla häftigt. Alltså, när man stöter på någon som, du vet när, när vi parkerade min bil här nu precis på för ja. Då kommer det fram en snubbe och bara, fan vad häftig bil, vad är det för motor i, i bilen? Ja. och Jag trodde han var en pundare först. Ja. För han såg ju... Han var förmodligen lite pundare också. Han var förmodligen lite pundare, men fan är... vad glad och positiv han var. Ja som fan, ja, jävlar ja, alltså, Nu pratade vi inte jättemycket med han. vi stod, stod ändå och snackade lite med honom om En minut kanske. Ja, exakt. Och, det, det känns rent spontant att hade jag frågat han Är du glad så hade han sagt typ ja. ja han, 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 han var exakt. väldigt glad och positiv. Men det, det så... Kanske var bara för att han har liksom en oknäppt eh, pripsblåa i kassen som Nää, han skulle men gå, det vet. Nej, men, jag, nej, men, nej, men nej, det var ingen Björns trädgård så. Nej, liksom nej. Ah, men han, han det... hade lite risigt. Men han var, han var glad. Ja, och det jag menar är liksom, folk som kanske inte har allt det där, som har värsta villan ja. men de har inga Ferraris och, och de eh, de, de, är inte ens, de är inte medelklass, de kanske inte är under medelklass heller. De är någonstans under det och de ändå är ändå så glada och positiva mm. i vardagen och livet. Det ja. är så här, fan vad jag tycker det är, Nej, det är fint. Det är, fint alltså. det är coolt nästan alltså, på ett sätt. Det är jättefint. Så det är, ja, är det men, men alltså när vi, när vi ändå är inne lite så här på typ status och liknande. En tanke som har slagit mig liknande, eller på senare tid, är ju det här med TikTok-kändisar och lite sådär. Och jag har gjort någon typ av analys av att alltså följare på sociala medier är värt olika mycket. Mm. Det finns ju en rang där, eller hur? Ja. där Jag vet inte om, om du håller med här, men alltså följare på YouTube är mest värt. Alltså de, det är liksom, om man säger att man har 500 000 på YouTube, så det, det är mer än 500 000 på TikTok. Alltså det känns som att följa på TikTok, det är längst ner. Exakt, den kommer ja, längst ner. Ja. Och sen kommer ju typ, kanske Instagram ligger där någonstans emellan. Alltså jag, jag vill nästan säga att Instagram är typ över YouTube. Ja det är så? Ja det känns, det är den viben jag får, jag kan ha fel. Eller så är YouTube kanske högst upp, jag, jag vet inte. Jag Nej. tänker Instagram, det är liksom högst upp, sen mm. YouTube. Mm -hmm. Och finns det fler för plattformar? Ja men alltså jag vet ja, inte TikTok. vad... <laughs> Twitter och TikTok, men där Aha. är det inte publikt på samma sätt. Nej. Men, men det som är liksom så här. En, en TikTok-kändis som har 500 000 följare, mm. är fortfarande i mina ögon, det kanske är för att jag fortfarande är liksom lite så här utanför TikTok-världen, men jag ser det som en B-kändis. Mm. Ja men det är det. Ja det är det? det ja men det är det. Ja exakt. Och det, jag, alltså, och, och de, jag är ju också en, en B-kändis. Ja, jo, ja men, ja, men det, ja, och, exakt. Allt är väl relativt på något sätt. Men, Jämför man ändå dig, Alltså någon som har mer följare än dig totalt sett på TikTok är ändå såhär... De kommer liksom inte riktigt ur det här B-kändis-statusen. Eh, Hur kommer det sig att folk som har... Alltså Jag har sett folk som har så här en miljon följare på TikTok men de sitter på så här 12 000 följare på Instagram. Hur kommer det sig? Ja exakt, de, de lyckas inte flytta över Nej, där. de lyckas inte flytta över sina följare till en annan plattform. Och de, de försöker starta igång youtube-kanaler och det floppar. För alla har ju såhär eh, 50k på TikTok i sin bio. Ja. Och så har de såhär 500... Ja, det är ingen flex. Alltså, det är ingen flex. Eller det är väl nej, inte Nej, nej men och varför är det inte det? Alltså, för det är, det är människor som har klickat följ, jag vill följa den här. Ja. De, jag, jag, för jag, jag. De, ja, de utgår från att det inte är någon botta någonstans. Och varför är då? Är det för att eh, de, alltså pengarna, jag vet inte hur mycket de här TikTok-kändisarna tjänar. Men det är att, liksom att pengar ger typ status och att 500 000 på Youtube ger mer pengar än 500 000 på TikTok. Och Det vet jag inte ens om du gör eller inte. Jag har ingen aning. Uh, alltså så här, det är, jag har ju alla dagar i veckan 500 000 på Youtube före 500 000 på TikTok. För ja. många anledningar. Men du tjänar inga pengar på att lägga upp en TikTok, alltså på views. Det gör du inte. Det är inga Nej. AdSense där. Du tjänar bara på samarbeten. Ja. På Youtube tjänar du på AdSense. och samarbeten och allt för det Men jag tror någonstans att de här TikTokarna, att folk på YouTube så lär man känna personen alltså mer personligt. Och du gillar du gillar personen. Mm. Många kollar på en klipp för att de, de gillar dig som person. Ja. TikTok är sånt jävla kortformat så du lär aldrig känna personen. De, alltså, du kanske lägger upp en rolig video. Ja. Vi säger att det, det flyger in en fågel i ditt rum mm. som flaxar runt. Ja. Och, och, och den skriker och är helt galen och du skriker. och du vet, Det blir en viral video som får 10 miljoner views. Mm. Och du får 30k följare på TikTok ja. för att folk tycker följ för att den var rolig och de kanske förväntar sig att det kommer fler sådana videor. Jag ja. vi har ingen aning. Ja, ja. Det är så här, då följer de inte dig för att de tycker du är skön. Förstår du jag menar? Ja, jag fattar, jag fattar helt hur du menar. Sen när du säger bara nu har jag snart igång en YouTube-kanal, följ mig här. Då blir det såhär, ja, Jag nej. vill bara se fågelvideos. Ja, ja men, nej, men det, alltså, jag vet inte. och det är så här, Jag kan ha fel här. För det finns säkert många TikTokare där, där de har följare för att de, tyck, de följer dig för att du är en skön person, du har en personlighet. Ja. Men då är frågan, varför, varför lyckas de inte flytta över sina följare till en annan plattform då? Om ingen följer efter, alltså. Nej men återigen. Folk som har flera hundratusentals följare på TikTok mm. och de får över typ max 10K till IG. Mm. Fattar du hur liten procent det är? Mm. Det, hur, hur kommer det sig? Jag vet inte. Det, det, jag tror att du är inne på rätt spår där. Och kanske att det är jag vet inte, men det, om, man kanske, om man tänker att det inte är samma personer som är på alla plattformar, om man tänker sig att det är en yngre publik på TikTok som inte hänger lika mycket på Instagram alls. Alltså när de öppnar telefonen så går de in på TikTok. Och Instagram, de hänger typ inte så mycket på Instagram, jag vet inte. Och att de vill bara följa sina vänner på Instagram. Medan TikTok ja. är liksom bara ren underhållning. Så att, kanske, eller? Ja, ja jag vet inte. Det, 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 det är verkligen ett mysterium. Ja. Det, det är det verkligen. Jag har fan ingen bra förklaring. Nej, jag tycker bara att det är intressant att så här, följare är inte lika mycket värda trots att det är liksom människor bakom varje följklick ja. på något sätt. Ja. ja det... Och min teori hittills har väl varit pengarna. Ja. Alltså det är, ja. Det, det, finns, det finns ett TikTok-konto som jag verkligen tycker sticker ut här i Sverige. Mm. Som, och Det är typ de enda, vad jag vet, nu kan jag säga, jag är inte super super jag har inte koll på alla liksom på TikTok, på alla för det. men och de jag vet, eh, som har lyckats alltså transfera lite följare från TikTok mm. till YouTube och Instagram. Vet du vilka och se. Nej. Med ett gäng fem grabbar som gör, ja, du får söka upp där? Som mm. Ja, men jag, jag, jag fick ut dem på TikTok från början. Jag är rätt säker på att de började på TikTok. Ja, det måste de ha gjort. Uh, och började lägga upp sketcher och sånt där. Och Jag tycker de är så jävla roliga. Alltså det är... All... Ja, jag vet ja alltså, allt möjligt skit. Och Sen uh, sa de att nu har vi startat igång vår YouTube-kanal. In och kolla här. Och Jag tänkte från början, okej, okay, ännu en TikTok-kanal som, som ska börja med YouTube. Ja. Lägga upp en, två videos och sen inse att vi får inte samma views här. Det här var jättejobbigt. Ja. Nu hur vi skiter det här. Men fan vad de grindar på. Alltså de lägger upp fan en-två videos i veckan och det är nya koncept hela tiden. Och de är fucking roliga. Jag tycker de är så jävla nice. Alltså de började med YouTube för två år sedan. Gjorde de? Alltså första videorna, fast sen har de inte lagt ja, så mycket. Nej. Ja men du ser, men om du kollar senaste typ, månaden, eller två månader, då ser du att de, de kör liksom. Alltså de, exakt de har ju... De laddade upp typ 3-4 veckan. Ja, nästan. och deras var, views, var alltså när de började lägga upp, alltså det var så här 10k views max mm. på något klipp har jag för mig. Och det går ändå uppåt alltså. Jag tycker de gör det jävligt bra alltså. Det ska de fan ha. Ja, de har 31 000 prenumeranter på Youtube och 13 tror jag på Instagram eller någonting. Ja. Jag har sett dem, de är roliga. De är jävligt roliga. Alltså, de är, det roliga. är allt möjligt. Så jag tycker det är, det är fan goa gubbs alltså. Jag tror alla kan. Alltså transfera till, till en annan plattform. Ja. Om man verkligen vill. För det första så, det, det, jag de om det så många gånger. Liksom, det är så här, du, du kan inte bara lägga Bara för att det funkar på en annan plattform och allt vad det är och det går bra här. Bla bla, och sen startar man en annan och bara, nej det gick inte lika bra, jag ger upp direkt. Alltså, ge det tid för fan. Alltså mm. på riktigt. Jag satt i flera år och fick 300 visningar per klipp. <laughs> 10 likes och 2 kommentarer. Ja. Och det var de där likesen var väl tre konton från mig. Liksom. <laughs> Ett från tio. Och, och jag vet inte, något sånt där. Uh. Förstår du? Det Ja, jag vet inte. Det ger det tid om man verkligen vill det såklart. Det, men det, ja, det är jävligt intressant det där med, med TikTok och grejer. Mm. Och jag undrar ju vad nästa stora plattform blir. <clears throat> ja, har Beiril dött lite? Ja, vad oh, fan. Alltså, jag Skojar du eller? Nej jag har ingen aning. <laughs> har, har du be real? Nej. I, du... Nej, jag, jag hade det, jag tog fan bort det nu i början av sommaren tror jag. Men mm. det var för att det, den här jävla notisen kommer varje dag. Bara, glöm inte att ta din nej, men alltså Det var under typ en, två veckors tid. Alla bara, ah, på, okay. på och okay. ah, Jag tyckte ändå att det verkade hänga på lite längre. Jo, men det heter Be Real. Men Ingen be, var Real. Ing, det är Be Fake ah, alltså. Det är så här. Och för min och så Alla liksom väntade till ett bra moment, så man skulle ta en Be Real. Ah, så det var såhär, jävlar vad den här personen gör häftiga grejer varje dag. Liksom. Det, är, det, är så här, det, är, det handlar ju om att när du får den här notisen, då skulle du ta upp den direkt och ta en bild och visa, det här gör jag. Bam. Ja, och då börjar folk trixa till det. Folk börjar trixa till det. Och jag tyckte det var så jävla jobbigt med den här eh, notisgrejen. Men, men det jag kommer fram till är att de, de som använder b det, det är typ 16-18-åringar. Okej. Okay. Fan vad folk kommer fram, eller har kommit fram i alla fall nu i somras, <laughs> som vill ta bilder och de bara 'var med på min B-Reel'. Ja, alltså mer... Du måste också ha varit med på många b i somras. Det som har jag varit, men, men alltså det blir mer värt det blir en cool B-reel på något sätt. Ja. För att det är någon så här, men det som du kan väl... Du får en notis, men du behöver inte ta den då, eller Nej, hur? nej, du behöver inte ta den då. Så då kan jag ju liksom Men jag tror vänta. man kan se att Joppe var två timmar sen med att ta sin b Jag tror man kan se något sånt där. Ja, okej. Okay. Jag tror det. Ja. ja, förmodligen. Ja. Men det var också såhär, jag kollar lite på telefonen. Ja, det för då vet. blir det en legit b ja. som ser fejk ut. Ja, jo. Det är en sån jävla stressgrej att få den där jävla notisen är bara... Oh, ja, han måste upp med luren och ta en bild och visa vad jag gör nu. Ja. Alltså det är såhär, vad fan. Jag kanske inte vill det. Ja, På tal om fake-följare. Alltså fake mm. hur vanligt tror du att det är på typ, vi säger Instagram? Jättevanligt. Du tror det? Ja, ah, gud ja. På liksom vilka, eh, du behöver inte säga något namn liksom, men vilka profiler, ah, är vilka det. sammanhang? Ah, det finns så många. Alltså jag fattar ju att de här jävla gudarna i Dubai ja. som lägger ut fejkflexbilder, de fattiga ju. Ja, men alltså, men vart i, i, i liksom Sverige tror du? Är det, tror du företag har fejkföljare? Ja, ja för fan. De fejkar typ mest. Ja. Alla, alla som startar upp ett UF eller, eller något eh, klädbrand, alla köper upp sig 10k följare, mm. betalar för en blå verifieringsbock och eh, Döljer likes. Så hur fan betalar man för en blå verifiering? Nej, men du kan betala typ 250 spänn Just det, månader. du kan det ju ja, Instagram. De är, ja. Just det, exakt. Och det, alltså, du, du kan bygga upp en sån jävla fake. Fake fasad alltså, och, alltså företag eller, eller liksom private eh, bruk. Ja. Så det är helt sjukt. På det... under en timme så kan du bli en influencer. På <laughs> det... <laughs> det... en sekund ser du ju om det är... Alltså... Jag gör det. det... Och du ja. gör det förmodligen. Ja. Men jag lovar att det finns så många som inte gör det. Du tror det? Du kan köpa... ja, men vad fan? köpa... Du... Alla de här gillas av den och andra och sen så här, en kommentar. Ja, men okay, Säg här. Du, du startar upp en profil som heter Subaya. Ja. Det här är ditt nya artistnamn. Ja. Du köper en blå verifieringsbock, du köper upp det till 100k följare. Du, du lägger upp ett inlägg, antingen köper du likes eller så döljer du bara likes och du köper kommentarer. Mm. Och det kan vara allt möjligt. Och Då kunde du skriva in typ att de ska skriva något så här. Typ, oh, 'Amazing picture, real nice' och bla bla. Och det är så att det kommer in någon jävel där som, hur fan ska den... Alltså om den inte lägger lite, lite research. Ja. Jag tror fan man kan lura många alltså. Ja, vid första liksom anblick absolut. Ja. Men vad tror du? För det finns ju också... Eh, profiler som är på något sätt alltså döda. Alltså de har haft följare en gång i tiden de har varit relevanta mm. men inte det längre. Ja. Så de har kanske typ 100k+, plus ja. men det är ingen som så här, gillar eller kommenterar Nej, längre. Nej men det är det, ja exakt. Och de, då men ja. men det, det är inte fejk, men de framstår ju som fejk följare kanske. För att man går in där och så ser man så här, men det händer ju ingenting här. Nej, jag vet inte. Jag vet, och så döljer de likes och det gör man ju av en anledning. Döljer man likes då, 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 <laughs> då... är det någonting sus. Ja men det, ja, det är bara så simpelt det. Ja. Var, varför gör man det? Säg mig en bra anledning varför gör Varför gör man det? Om, jag, <laughs> eh, om man ska hitta en bra bortförklaring, vad är det då? Att så här, ja, men jag bryr mig inte om status. Fast så gör du ju. Du gör ju det om du tar bort det. Eller? Om du Exakt. inte bryr dig, då lägger du upp och bara, skitsamma jag bryr mig inte. Förstår du? Ja, om du sitter och bockar i jag vill att folk ska se mycket likes jag Nej, du är ju rätt. Ja, ja, det är ja. min, det är min, min bild av det. Det är heller inte standard. Alltså, likesen syns ju default, så du måste ju gå in och aktivt ändra. Ja, det tror jag. Ehm, ja. Samtidigt hade det varit sådär, lite coolt kanske. Alltså, det funkar ju om man är typ Drake. Ja, det exakt, funkar det. exakt. För Då vet man ju att såhär, ja. om han. Men det där är liksom... Likes är så jävla... Eller sådär, Instagram generellt. alltså Jag vet jag la upp en bild nu från Sydafrika som har typ 43k likes. Det måste ju jag hamnat i utforska-grejen. liksom ja. Och sen la jag upp en bild häromdagen som har typ 10k. Och det är någon så här 11k eller så här skit. Så jag menar, det, det är verkligen så här. Det, det, likes säger inte allting. Men det säger väl en, en del. Lite, absolut. Men jag menar, vadå? Alla bilder hamnar inte inte liksom på trending eller vad fan håller du på med ah, nu? Eh, eller så här, uh, Nej, så. Men eh, alltså, ja, jag vet inte. Alltså, hur som helst. Alltså Jag vet, jag kan nämna så många namn. Uh -huh. Jag vet till hundra procent att de har köpt det Och inte att de är... För att jag tänker... Nej, nej inte att de har dött ut. Jag vet till hundra procent att de uh, för har För Jag tror att så här, många, tyvärr, tror jag att många typ fitnessprofiler Uh, och kanske ännu mer brudar, alltså fitnessbrudar. De dyker upp på någon så här, indiers utforskarpage. Uh -huh. Som följer för att hon är snygg. Uh -huh. Men in inte liksom för det hon säger eller vad hon gör, för de fattar inte typ. Uh -huh. Och då blir det en typ av ghostföljare. Uh -huh. Så man ser många av de här fitness som har hundratusentals följare, men ganska lite sådär, det är lite som händer där. Då. Och då är det för att folk kanske har följt för att de ser bra ut eller någonting. Och där blir, det ju, där blir det ju de här, den här Indiens ser som är Men det kan ju vara att den har kommit upp på utforska på någon sån här international page. Eller? Förstår min teori? Ja, jag fattar. Det är, men det är lite så här, varför ska de hamna på den utforskan? Får du upp indier på din utforska? Nej men... Ne Eller? Nej men nej. Det känns som att de får upp lite bara från deras Liksom. Nej, men det, det tror jag inte. Nej, alltså, jag har ingen aning. Det kan vara, men alltså du ser på ett konto om det är, eller? Gör man inte det? Jag, jag tror att de kan lätt klassas ihop som liksom kategorin, men det är riktiga följare. -debat. Det är bara att det är i ett helt annat land typ. Och mm. att de har börjat följa av en anledning, typ att de ser bra ut. Ja, det där är en grej jag undrar verkligen. Och det, det, ni får inte tycka att jag är vidrig här nu. Att det, det är bara en genuin fråga. Och det är verkligen liksom så här. bara. Det är, alltså tjejer som ser riktigt jävla bra ut, som har mycket följare på Instagram. Mm. Och man, man ser kommentarsfältet att det är kåta boys som kommenterar. Och man fattar att det är typ förmodligen 90%, om inte mer, boys som följer. Mm. Eh, som tycker den här buden är så fucking nice och det är därför han följer. När hon sen kör samarbete för typ underkläder och grejer och ad och grejer. Det är mm. ju sälja skit. Det lär ju generera bajs. Jo men eh, det finns väl fortfarande en stor skala tjejer som följer. Det är inte... det är inte alltså. ja, men det är det jag undrar. Det är det jag undrar. Ja. Va, va, vad ligger följarskalan på? Ja. Det, det är första frågan. Ja, ja. Är det liksom 90-10 boys eller har jag fel? Det kanske är majoriteten brudar då. För kollar man kommentarsfältet ibland så är det majoriteten bara boys. Jag skriver “oh så so sexy” och grejer. Men tänk dig då att kanske, alltså, brudarna som följer kanske också vill liksom att det ska komma boys som säger “oh så so sexy”. Jag vet inte fan man vill det ens. Men... Varför vill... Alltså så här, I slutet av dagen så vill väl folk tjäna pengar? Mm. Och vi säger, att, vi säger att du har ett konto med en miljon följare på Instagram. Mm. Du, du är brud nu. Ja. Du ser sjukt bra ut. Du har 90% boys som följer dig ja. för att du är så jävla snygg. Ja. Du lägger upp ett inlägg eh, och ett betalt samarbete med någon så här launch underwear du vet. Ja, ja. launch underwear. Ja. ja men du vet. Ja. Och min ädling och grejer. Ja. Och, eh, sen har jag företaget av sig till dig och säger att det sålde fan inte bra. Så det var ordet. Ja. Och det, du fattar varför. Mm, för att mm. det är liksom, Inga av de här boysen kommer ju in och köpa underkläder Nej. Liksom, sådär, för tjejer. Eh, de följer med dig bara för att du är snygg. Då, och du tjänar inte så mycket pengar på det. Liksom. Då, då blir det lite så här... Ja. Vad... Men såhär, ja. jag, jag tror att du är lite fel fast... Jag tror det här finns. Och jag vet att det ja, finns. Ja, men så här. Vänder du på det, alltså tar du en riktigt snygg dudde. Så tror jag ju att det är betydligt fler män som följer han än kvinnor. Ja. Män som vill vara han. Ja, det tror jag Och... Så min, min första liksom, teori är att jag tror inte att din där eh, nej, det här 90% stämmer. Jag kanske tror är, att nej, jag det är mycket brudar som vill vara henne. Mm. Som följer. Ja, någon... Så att eh, jag tror att... Till en början där så stämmer det inte. Och är det så att hon har massa hundratusen följare så är det fortfarande massa där. Eh, som jag tror, ja. Så jag tror att du ditt fel redan där. Jag eh, känner inte, ska jag inte säga, men jag vet bekant, snackat lite. Ah. En tjej som har 600k på Instagram. Ah. Eh, och eh, alltså kan inte ens leva på Instagram. Ja, ah, det är så? Ja. Ah. Ah. För att det är bara... Är det är ingenting som säljer. Det är inget som men kan man inte lura företag då? För där, där känner jag ibland, ibland ser man ju företag. blir väl en engångsgrej och sen försvinner det. Ja. Ah. Kan jag tänka mig. För jag ser ju ibland företag sponsra någon profil. Och man bara, för fan vad ni gjorde bort det där alltså. Jag vet inte hur mycket ni betalade men ah. ni gjorde bort det. Ja. Ah. Den där personen kommer inte sälja ett skit. Det är så synd också hur företag bara kollar på följare. Ja. Det är jättesynd. Ja. Det är... Folk förstår liksom inte. Alltså det är... Jag vet flera konton som, är... som har 30-40k på Insta och jag ser ju att deras följare är så jävla... De är fans liksom. Ja. De där 30k 40k som följer dem, de lyssnar fram på varenda jävla grej de säger. Mm. Det är så jävla mycket mer värt än någon som har 6 700 k följare som följer en... Lite bara för att, förstår du? Ja. Det är alltså, den här, återigen, den här personliga. De, de följer dig för att de gillar dig som person. 100%. Och inte för att du har nice bilder. Mm. Jag tror det, det, och det ser ju, fan, inte, av någon jävla anledning så tänker inte för att De, de säger 'Jävlar, bland har 600k på Instagram, det här är en bra jävla pris. Det här kommer att sälja sjukt bra. Ja. Nej jag tror fan den här 30k jannen kanske hade varit bättre alltså. 100%, där är jag med dig. Men, och jag tror väl att vissa företag kanske fattar det där, men de flesta tror jag är, tittar sig så blint på följare oh. och tänker att det är följarna som avgör hur, hur stor någon är. Ja, oh. uh. ah, gud ja. Oh. Det, det är intressant det där med influencer och... Ja, det, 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 är, en, det är en väldigt plastig diskussion vi har här. Ja, det är jätteplastigt. Alltså att vi sitter och snackar här om oh. följare och likes. Och oh. du vet, det, det, man, det blir lite larvigt. Ja, det blir det. Det är saker som är inte... Um, ja, sådär. Men det är en business va? Ja, ja, men det, det är ju det någonstans. Ja. Det är ju det. Ja, det är kul. Jag satt, i, jag satt i, i kö i förrgår och eh, var så jävla förbannad. Alltså jag sitter i kö i två filer. Eh, höger, högerfilen svänger av till Essingeleden, typ så här en kilometer fram. Mm. Och Alla som åker här vet ju att den här filen svänger av till höger. Och alla ska också, alltså 80% som åker på den här vägen ska ju av höger och inte rakt fram. Uh. Vilket gör att det blir köbildning i högerfilen. Uh. Hänger du med? Ja. Uh. Uh. Och jag som den liksom hedliga människan är, ligger ju i högerfilen hela vägen och gestar den här. Det är kö som fan. Medan bilarna till vänster som åker förbi, och jag vet att alla som åker förbi på vänster, de susar ju nästan förbi. För att det är liksom ingen som ska rakt fram. Nej. Alla ligger i filen. Jag vet ju att 60% av de som ligger i den här vänsterfilen kommer äckla sig, äckla sig längre ja. fram och klämma in sig. Ja. Vilket gör att jag inte kommer längre fram. Sådär. Ja. Och så ser jag ju att massa svaga individer framför mig som också har suttit i den här kön bara Aj, fuck it. Jag kör ut i vänster och svänger in senare också. Och jag försöker bara vara, vet du vad, det är, det är? Jag vill kunna ha en kanal till alla förare liksom, i, i en radie typ så här en kilometer som jag kan prata med. Så att vi kan liksom ha en strategi. Jag släpp inte in han, Exakt, han är ett svin. För, för det som händer är ju att ju när närmre den här avfarten man kommer så blir det liksom ibland luckor. Mm. Och jag märker att jag satt i den här i kanske en timme. Och jag sitter och nästan svettas för att jag försöker ha Alltså stänga igen alla luckor som finns. Oh, så att om bilen framför mig kör, så kör jag och sen måste jag kolla i backspegeln så att jag inte lämnar en för stor lucka bakom. Så jag backar så ligger jag precis emellan. Så att folk inte ska kunna svänga in. Och de måste åka förbi. Ja. Så det var lite liksom som ett spel det här. En utmaning att inte släppa in någon. Och där vill jag ju bara... Först och främst. För man har ju varit det här rövhålet också. Ja, ja. Det har ju hänt. Ja, ja. Men 95% av gångerna så är jag inte rövhålet. Jag sitter i kön. Jag testar. Ja. Liksom, där, ja, men moraliskt. Vem är du? Är du det här vålet? Äh, jag, har jag bråttom så ja. ja. Men ja, det finns ju typ inget värre än när man sitter där och är hedlig. Och Jag vägrar släppa in folk. Vägrar. Alltså, jag... Och Grejen är så här, folk vill inte Folk vågar inte riskera Och kanske nudda en rs 7 Och det, det, det vill de inte. Så jag brukar ju vinna de där duellerna. Ja, exakt. Och det... att, sitter man i en rs så tror folk att man är ett Och Då kan man lika gärna Fortslade. spela rövhålet. Ja, liksom. Exakt. Det, det är den alltså. Men det, nej, det... Men Jag blir så förbannad för att om alla hade legat i den högerfilen så hade den rullat. Ja. Men den rullar ju inte för att det kommer kukar och alltså, grej... klämmer in ja. sig. Och när det blir kö i vänsterfilen är det för att en kuk inte blir insläppt. Mm. Ja exakt. Förstår du? Värsta, men, dock jag tror fan det är nästan i värre Vi fotografiska alltså. Det, men det är, det är samma princip. Ja. Det är exakt samma princip. För det är, där, där är det liksom, det är varje morgon och så, Enda nej, är Fast där, nej vet du är vad som är vidrigast? Ja. Det är jävla man som lägger sig i bussfilen om <laughs> Och tror att de är någon jävla diplomat. <laughs> och bara susar förbi i bussfilen. Idioter, ja. vad gör ni? Ja. Skillnaden med eh, den i vid slussen där är att det är två filer som blir en. Mm. Här är det två filer hela vägen, det är bara att högerfilen leder till en avfart. Okay. Vilket blir att vänsterfilen kommer aldrig, alltså där kan det bli liksom en filskö. Okay. Men här är det en enfilskö hela vägen och det ska vara så. Okay. Eh... Ja, okej. Det är fulspel som fan alltså. Ja, jag vet. Och där hade jag bara velat, dels hade jag velat kunna skrika svordomar till alla som svänger in. Både du borde skaffa en... en sån där polishögtalare som är på taket, så alla hör det. Ja, ja jag, exakt. Sitta såhär och bara nej, men, ”Ditt jävla as där, du är framme Med den där svarta Volvo Men, <laughs> men alltså helt ärligt, den här företagshyren då? Att ha liksom en... Du kan typ skriva in någons regnummer, så kan du starta upp liksom en direkt Kanal till den. Nej, Eller nej, en radio släpp, jo, Tänk dig Call of Duty Warzone. Du vet sån här, äh, De har ju implementerat någonting att när du kommer nära någon i spelet så öppnas en ljudkanal. Känner du till det? Nej. Jo, så att om du går in i samma byggnad... Men fattar du hur mycket folk har luktat och lallat med andra? Det är det som är skitkul. Att, för då är i på Kod då, då. Så om du går in i samma byggnad som någon och det är så här, du vet, det är lite nervös och spännande, då kan man börja prata med varandra. Någon kan vara på tredje våningen och du kan börja prata med den och bara... Where are you motherfucker? I'm coming to get you! Och så blir det lite lalligt sådär. Det här kan nog vara din sämsta företagsidé. Nej, det är ju hur bra som Nej. helst. För dessutom så är det så här... Det här måste ju hända dig också. En, en motorvägskompis. Har du fått den någon gång? Uh, om du åkte till Göteborg uh, uh. och så ligger du bakom eller framför en bil och ni kör exakt lika fort. Ni byter fil samtidigt. Ni kör om samtidigt. Alltså ni hänger med varandra hela vägen. Ja. Ni har exakt mm. samma tempo. Ja, det hänt. Och det har ju haft motorvägskompisar som, som har varit i typ ja. tre timmar. Ja. Och det är, alltså jag har nästan aldrig blivit så hjärtekrossad som när man måste svänga av och lämna den här. Ja. Och jag är till och med till en, mashat, vinkat till en Mercedes CLA som jag hade som motorvägskompis i tre timmar. ja oh, jävlar, vinkat Fast tillbaka. Här, ja. ja, ja. Och det var så här att vi hade exakt samma tempo. Bytte jag fil så bytte han fil. Alltså vi ja. låg bakom varandra ja. hela tiden. Fatta där och bara jag märker ju, den här snubben är hur skön som helst. Jag vill snacka med honom. Startar upp en kanal till honom. det är sjukt. På motorvägen. Hade inte det varit nice? Nej, ah, jo. ja. Ja. ja, ja. <laughs> fan ja, vad skeptisk. Ja, ja nej, men det är det. Det är det absolut alltså. Fan, jag snackade ju om den där jävla grejen på vägen hit. Ja. Jag tänkte du ska få, köra en, du ska få se en liten snutt här nu. Ja. Och så ska du få kommentera det här efteråt. Uh, nu ska vi se här då. Kan ge lite backgroundinfo kanske. Uh, ja men exakt. Jag var live igår på Twitch och då, av någon anledning så fick jag för mig att söka på Ghostrider på YouTube. Mm. Och Det här är då... Det finns ett gammalt legendariskt klipp. Jag vet inte om det här är gamla Ghostrider Rider, om det här är någon ny. Men det finns Ghost Rider the real one som har 173 000 prenumeranter på YouTube. Uh, som kör motorcykel. Uh, som en som jävla dåre. Och det finns ju något legendariskt rekord, Stockholm-Uppsala 9 minuter tror jag, eller 10 ja, minuter. Ja. Som är helt jävla insane. För er som inte hänger med i banan nu, Så, alltså så här, centrum till centrum på kvällen natten utan trafik, så står det att det ska ta 52 minuter. Mm. Nu tror jag han åker, du vet den här stora rondellen typ efter KTH där någonstans. Ja. Där. Ja. Jag tror han startade, det, det skulle ut som att han startade där. Ja, så så precis är, utanför sitter liksom ja, där, precis. ja, exakt vid tullarna ja. där verkligen. Så det är ju liksom, det är Stockholmgränsen ja. verkligen. Ja. Och så då han till Uppsala. Och Jag tror det tar typ 8-9 minuter. För det, grejen är så här. Han kör ju under dag med trafik. Det här, ja precis. För, för han släppte ett, ett klipp för förra sommaren, då. Mm. ett år sedan. Och Det är liksom en comeback. typ. Aha. För han har inte gjort det här på typ 10-15 år nu. <laughs> Och Men det är, han, är samma konto som laddar upp. Det, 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 det har jag inte jag checkat. Nej. Men då, då kollar vi det här på liven i alla fall. Så han kör då i Snitthastigheten vet jag inte, men det är liksom... Det är 300 blås vi snackar om. Ja. Och det är zigzag mellan bilar. Mm. Och Det är... Det åker på bakhjulet, i är 200 blås. Ja. Och det är såna... Vet, en bil blinkar ut direkt när han alltså ska... Och vet, alltså det är, det, är såna, det är såna sjuka jävla... Jag sitter och blir nervös och svettas av att kolla på det. Uh -huh. Det är helt sinnessjukt. Uh, och det här är ju liksom... Någonstans så är det så här: okej. Okay. Det är en grej att köra snabbt med en motorcykel eller en bil sent på kvällen eh, på motorvägen då, när, det, när det typ inte är någon trafik. Eh, det, det kanske inte är rätt heller, men jag menar vad fan, alltså krockar du då så Klockar du med, med dig själv lite. Och det är lite så här själv. Det är ja. inte nice att man förstör det i trafiken och något skit går sönder och så vidare. Absolut inte nice. Men att göra det mitt på ljusa dagen och det är så här mycket trafik. Du utsätter så jävla många. Uh, och det, är fan inte, det är fan inte bra. Alltså det, är, det är verkligen inte bra. Uh, men, <laughs> då, då, nej, nej. då finns det ett, det annat, klipp. Det finns ett annat klipp här uh -huh. på den här kanalen. Uh, där det är Ghost Rider och Ghost Rider Junior. <laughs> <heter> det. <laughs> uh -huh. Och då är det alltså Ghost Rider Junior som kommer från Gullmarsplan in i, i tunneln, <laughs> kör över centralbron här i Stockholm då, med en fucking trimmad go-kart och han kör som ett jävla svin. Har han reggplåt? Äh, det tror jag inte han har. Uh, nu ska vi se här då. Den största frågan är ju hur fan han drar ifrån polisen med en Ja det... det, det nej men alltså, han har ju kunnat ta kurvorna bra men alltså... alltså så här, polisen försöker ju inte ens... Äh, äh, jaga han. Här. Vi, Nu ska jag upp och kika på den här snabbis och sen får vi en liten äh, kommentar mm. om det. Här kommer han ut på centralbron. Alltså, han susar förbi du ser, snuten. Ja, ja. Vänta, vad fan? Du ser hur fort det går eller? Det går så jävla snabbt. fan han har väl en hastighetsmätare eller? Ja, jag försökte kolla, det går inte alltså. Det är omöjligt. Men om man skulle gissa, han kör väl 130 kanske? Alltså jag vet inte. Alltså, jag tycker det ser ut att gå läskigt fort. Här har han ju... Fan jag ser inte hur F snabbt han kör. här? Alltså det, det är stan-klippsen du ser. se. Ja, det här är ju klara, tunneln. Så alltså, vad i hela jävla... Fatta vad i stan och se den här jäveln bara... Oj! har vi typ lite sladd där. Alltså ser du de där små däcken? Ja, nej, ba... ja, nej, nej, nej. Men vad fan, han måste ju dra ur... Kolla, det är rött och han bara flyger ut här. Och bara kör. Han måste Va? alltså, Tänk och se det här på stan. Ja, jag vet inte det jag menar. Det är helt sjukt. Kommer lite... Och där har vi bara en fucking refug mitt i skiten. Alltså det här är ju... Det här är, ju... För... är livsfarligt. Grejen är att en gokart får ju sladd så jävla lätt. Ja, också. ja, ja, ja. Så det här är ju... Så... Oj jävlar vad det är guppar. Ser du hur fort det går? Mitt i innerstan med en fucking go-kart mm. Oj. Alltså, tänk om den där bilen bara oh, susar äh, förbi. Det är mitt så mycket ljus och du vet, det är inte ett enda grönt ljus ha, han nej, kör på. Nej. Det är bara rött alla gånger han <laughs> kör. Om någon anledning. Det är aldrig grönt. Ja, <laughs> där var det grönt. Ja. Där var det grönt. Okej, en gång. Fan, men hur fan får han upp den när man de här fart? Det är så små hjul. Jag har fått något Du vet, att jag har gått hem från fyllan och sett det här. Alltså. Jag hade ju bara, vad fan nu, nu har jag en psykos. Okej, min, min initiella fråga om hur fan är kör ifrån snuten. Det tror jag jag har fattat nu. Ja. För kan fan, en, en polisbil kan fan inte hänga med där. Han kör för snabbt. Han Han kan ju på något sätt köra snabbare än en bil typ för att han tar kurvorna så jävla ja. aggressivt. Ja, exakt. Och att axet verkar vara helt galet. Det, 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 jag kollar på det och bara... Alltså det här finns. Men, men hur länge håller tanken tror du? En timma? 40? En halvtimme. Ja, nej, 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 men det håller väl en... en, en Som han kör. En timme tror jag i alla fall. Ja. Det vågar jag ändå tro. När vi körde på Gotland, då körde vi fan i 45 minuter någon stopp ju. Ja, hur snabbt gick det om? Ja, jag vet inte, men ändå. Nej, men jag tror en timme i alla fall kanske. Ja. Men alltså, och det, och det är återigen, så här, okej, okay, det jag snackar om. De. Det är en grej att köra snabbt på en rak sträcka på motorväg. Ja. Speciellt på kvällen, ja. där det är typ inte är någon trafik. Ja. Det är så här, Ja, det kan hända grejer, men kör du bara kör du 200 blås rakt fram på motorväg mm. och det är typ inte några bilar. Nej. Och du gör det under en kortare period. Det är så här, Ja, nu kanske det låter jättekonstigt, men det är inte... Och så jämför med det här. Ja. Eller typ, mitt på ljusadan alltså så här, Men vi snackar innerstan. Ja. Det kan gå fulla <laughs> människor Cyklister, bilar, det är rörljus, alltså Det är så mycket grejer. Det här är ju för fan... Han ser ju ut att göra det här... Uh... Kontrollerat? Nej men, nej, men jag tänkte säga att han ser ut att göra det här ganska sent på kvällen. Han gör ju ja. det här typ en vardag ja. 02. två. Ja, exakt. Alltså, det, det är ju dött på, ja. på stan, men fortfarande. Han hade ändå lite, lite, lite <laughs> bättre i huvudet. <laughs> eller hur? <laughs> du det eller? Exakt. Ja, okej. Okay, ja. okay. Det var ett moget beslut. Ja, det var ett jävligt <laughs> moget beslut. <va? laughs> ja, nej, det... det, det, det... På ett sätt så sitter man där och bara, det här är helt cyniskt Men på ett sätt så är det såhär, det är väldigt underhållande. Det är, det är underhållande, men på ett sätt är det, vad fan du på med? Och det är såhär, det här är liksom, det finns ändå mycket sådana här klipp på YouTube. Massa. Ja, men, som vi snackade om i bilen, ja. fattar hur mycket det finns folk som gör det här som inte filmar. Betydligt fler. Mm. Så det, det finns många sådana här sjuka jävlar alltså. Ja, ja, och jag menar det, det har ju, du och jag har ju snackat lite om det här att vi har ju båda haft körkort nu i fem år, eller hur? Mm. Och eh, ingen av oss blir standardpolisen än en gång, eller hur? Eller jo, det vart ju det nyligen va? Ja, men aldrig liksom när jag har kört snabbt eller någonting. Nej, nej, men exakt. Och uh, man har ju fått en känsla av att man är på något sätt otstoppbar. Alltså såhär, att ja. alltså man alltid har tur. Alltså så fort man bronsar in för rondell, då möter man en snut i rondellen. Men så fort man gasar, ser så, så bara, du vet, aldrig varit att någon skjuter, aldrig någon kontroll, ingenting. Utan man bara gasar på. Och alltså uppriktigt sagt, så jag, alltså jag kör ju som en dåre. Det, det, liksom, ja, det är ju sådär, ja. Mm. Och jag vet inte om de har, alltså jag tror de har nått punkten vad de känner sig helt ostoppbara. Ja. Alltså de kan ju vad fan som helst tror jag att de känner. Jag, jag, jag tror inte det finns någon... Och då kör inte jag Nä, Alltså inte där? Nej. <laughs> nej. Nej. Jag, jag tror inte det finns någon större adrenalinrush du kan få. Än, eh, än att köra runt sådär och bli jagad av en snut. Nej. Mm. Jag tror inte det. Det var ju... Eh, nej exakt. Det där måste vara på det var fan, bara det på, sjukaste, alltså. Alltså på moppetiderna så var det ganska mycket diskussioner om hur man skulle dra snuten. Ja. <laughs> då var det så man skaffade en trimmad moppe, så var det såhär hur alltså, gör man? På Ingarö ja, där. Ja. Alltså vi hade getaways. Alltså såhär, man visste att om en snut blinkar in mig här så kommer jag svänga om här. Ja. Om blinkar, såhär, man hade ju äh. allt planerat. Ja, ja. Och så var det såhär, Hade man ju vissa sträckor som var såhär att den här sträckan så kan jag inte göra någonting på. Nej. Och Då var det såhär, då var man verkligen på spänn. Jag... Eh, alltså egentligen, det enklaste jävla grejen. Det är ju bara att köra in på en jävla cykelväg. Ja. Vad fan ska en polis pilja då? Nej, nej, Hoppa ur bilen och springa efter det, eller? Ja, nej. Sitter du på en trimmad moppe, är du Och det var ju det, var att det skulle vara en MC-snut. Ja men alltså, vad fan. Hur ofta... MC-snutar, vet du vad de gör? Mm. De åker efter polisen. Ja. Eller nej, de åker efter, eh, efter kungen. Ja. När han är ute och, och glassar. <laughs> eller, eller när någon president kommer till Sverige. Ja. Det, man ser dem i innersta, Alltså hur ofta ser du en MC-snut utanför stan? Sällan, väldigt sällan. Det och var jobbet jobbigt det. att alla... alla övningskörningsmotorcyklister ska vara på sig. De är det. Det jävla var de skräms med de där jävla mästarna <laughs> alltså, Det är helt skit De alltså. reflexer på hojen och grejer. Ja, och fan ja, ta bort den där skiten. Men du, det finns ju ett fåtal eh, civ alltså, civil MC-snutar. Finns det? Läs ja det finns. Oh, jävlar. Det måste ju fan vara det läskiga som finns. Det är ju superläskigt. Ja, hur fan ska du? Ah, det är en, en civila där framme. Det, det, det ser man ju inte. Du, ser, du kan ju se det på en bil. Ganska ja, så här, ja, halv ja. Lätt liksom. Ja. Men på en motorcykel är det omöjligt. Alltså Hade jag ägt en typ så här Volvo alltså så här, amen, V90 eller V60? 90 eller v Jag hade skrämt sönder folk. Folk, tror ju, folk har ju trott att min XC90 är en... Det är ju en sån jävla på bil ja, nej, jag, det är så på det, så jag har skrämt inte. många alltså, och det ja. trodde jag fan inte alltså. Den, är, den, är, den hade skrämt mig, 100%. Ja, det är så? Ja, ja. För det, men det, det också, den är lite väl mycket sämre kanske. Sitter jag med mina de här solglasögonen där ja eh, och, <laughs> och, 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 och ligger bakom en bil, den saktar ner alltså. Ja. Alltså i många fall gör den det. Ja, det, det är ju... Uh. Vad är det... Alltså när jag kör förbi en Volvo på motvägen så är det, det första jag kollar tonade rutorna. Mm. Jag kör lugnt förbi, är det inte tonade rutor så gasar jag. Ja. Och reklam på regskylten. Också. Och så någon lampa där under och sen, Men lampan är det sista jag kollar efter, tror jag. Ah, okay. För att de är lite såhär, du vet många av de här Volvorna, de är kittade med såhär nattljus och grejer, som har lite såhär extra lampor ibland. Ja, ah, Så Så det är inte sant. helt. Men det där och sen är det också att de, i de, de där bilarna tvättas väl typ varje dag? Va? Nästan till. Säkert. Ja, för de är alltid väldigt fina. Fan, eh, igår, alltså det var, jag, alltså jag hade så tur alltså. Jag, eh, jag står vid det här det är övergångsstället på bron vid Nacka Forum. Ja. Eh, och det är ett rödljus som leder, det är bara ett övergångsställe så ett rödljus. Mm. Så att, sådär, ja. Och eh, det blir rött, jag stannar. Bakom är en sån här Volkswagen Tiguan, svart, ny. Eh, och uh, jag sitter där, och, uh, morsan sitter i passagerarsätet, jag snackar lite med henne. Och, du vet ibland jag blir jag lite såhär deströ, jag tänker på annat. Så går ni en jävla tant över liksom, övergångsstället. Och så fort hon är liksom förbi mig så gasar jag. Och så gasar jag och bara, fan det är ju rätt fortfarande. Hon hade, det hade blivit rätt hon gick över och jag, sen kör jag. Och du kör, du kör för rätt? Ja, jag kör ju tok för rätt Åh oh, nej. För att jag tänkte att det var ett vanligt övergångsställe utan trafikljus. Åh oh, my trafik God. Oh, nej. Och jag ser ju hur bilen bakom gasar och sen bromsar och bara, fan det är ju Ja oh. Och jag bara, du vet hur mycket poliser, för vi bor ju typ bredvid en ja, ja ja, vi bor i poliskvarteren. Och jag bara, jag bara fuck. Jag, jag ser alltså, det här är ju en polisbil bakom. Oh den här. Ja, vad tur hade. Den här, hade den här, eh, så jag kör ju där och jag tittar i Vad sa Nej, hon märkte inte först. <laughs> och jag bara, oj, fan vad stelt. Jag körde mot rätt sa jag. Och hon bara, ja, men hon sa väl såhär, nej men gud, gjorde du det typ? Eller så ja. Uh -huh. Och sen säger jag till henne, det är garanterat är snut bakom. Och sen kör vi vidare och sen när man kommer in i vår tunnel där, alltså jag svänger vänster och polisstationen ligger höger. Ja. Men man ser in då, eh, polisbilen som åker in genom grinden. Ja. Vad tror du bilen gör? För den ligger bakom mig efter. Ja. Jag svänger vänster, den svänger höger, ja. svänger in i polisgrinden. Så det var en polisbil for fact. What? For fact att det var en polisbil, för den svängde in bara där i polisbilens Men de gjorde garasen. ingenting? Och de gjorde ingenting. What? Och jag, jag? Kör, jag kör mot rätt. och den ligger, alltså den ligger precis bakom mig. Så det, är, What? det är ingen bil bakom och jag bara, alltså jag vet ju att den här polisen vill eller poliserna, ville ju bara ha rast. Och du vet, käka sin jävla kanelbulle och kaffe. Och bara, they... Jag orkar inte liksom. Men vad, hade du kunnat tagit det hur lätt som helst. Ja! Det var ju solklart. Den var ju solklart. Det är fan det jag har hört. Det är sällan man får sådana där... Jag tror jag körde rött mot två gånger. Och äh, det här var andra gången. Och det här var andra gången var också bara, du vet, man bara... Man tänker på någonting annat och så säger passageraren bara ja. är rätt, Nej, men ibland blir det bara är rött. Det är och så bara Oj, då, ja. mot rött. Och det är alltid de här meningslösa trafikljusen. Men alltså, förstår du hur tur jag ska ha att jag att din en polisbil som, han vill göra någonting annat. Han Hon orkar inte fucking stanna fucking snut bakom dig som skete att du kör mot rött. Ja. I fan det är... Ja jag vet. Och det blir stelt för det är ingen som följer efter mig. Alla stannar ju, jag kör vidare och sen kör resten så här sju sekunder senare typ. Och den svänger in. Och då kör jag ju så långsamt polisen. för att jag vet att det är en polisbil och jag misstänker det då. Oh, så jag kör ju väldigt lugnt och du vet, jag blinkar i rondellen. Oh, yeah. <laughs> jag vet, oh. så här, Undra om den hade, st om den hade stannat dig. Hade den på något sätt kunnat köpa din ursäkt? Alltså så här, det är ju en sån jävla dum grej. Och jag, det är så här, ingen... Först och främst så såg ju polisbilen att jag körde väldigt lugnt efteråt. Ja. Så de sa att jag körde som en idiot. Nej. Och jag tror att, hade du bara, jag, tror att ja. jag hade kunnat komma undan med den. Jag tror typ också det. Alltså, att såhär, och, och, de hade nog förstått att det var, det är ett sånt konstigt misstag att göra. Alltså det är, såhär, det är någonting man inte gör typ. Nej, exakt. Uh, och speciellt när det här. alltså det är liksom en tonad tiguan. Den ser så snutig ut så det finns inte. Ja. Uh, um, uh. Ja. det där är, fan det sjukaste jag har hört. <laughs> ja, nej, jag, What? jag kom undan där. Ja, du har tur väl. jävel. Det, mm. det, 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 det har du. <laughs> alltså jag tycker det är konstigt, <laughs> att jag inte har blivit stannad typ någonting med min bil. Du är en rs Ja. Och du kör som en dåre? Njaa. No. Njaa. No. No. Det no. skulle jag nog säga att du gör. Ja det är lite fan alltså. <laughs> det är, det är det. Nej nu tycker du hålla upp någon typ av fasad här. Nej, Men jag är... vet hur du kör. Ja det är den här influencerfasaden här. Ja exakt. <laughs> ja. Men jag vet, när RS-mode går på så ja. då, du går det fort. Du gasar? Det. Ja, okej. Nej, men det är, ja, vad fan. Det, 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 det är, ibland gasar man under kontrollerade liksom, tillfällen. Ja. Men, men, men hur som helst, det, det är inte det som egentligen spelar roll. Utan, man, alltså, det, när Marcus hade sin R6, han blev ju sannad. flera gånger i veckan. R6 är också... Jo, men alltså, vad den är fan? mera... Den är ju... The Robbery Car Deluxe. Ja, jo absolut. Men jag menar rs 7 är inte fläckfri liksom. Absolut inte. Jag tycker det är, alltså, ja. har, du, har du en bil för över en miljon så tror jag att du blir standard mer än vanligt. Så är det, liksom. ja, ja, men... Ja, alltså en sportbil typ. Alltså. Ja. Ingen XC90 eller nej, Panamera. Nej, liksom. nej det, jag menar en sportbil. Ja. Även, liksom, de har BMW och... Ja, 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 ja absolut. Men, men jag tycker det ändå är liksom... Det, alltså jag tror ju att när polisen sitter där och du vet de, de ska lära sig, liksom, trafikpoliserna, de ska lära sig. Ja, men, då är det ju 100% av de går rena bara de här rs 6 här de brukar oftast vara, kan vara stuna ja. Ser ni som sån på vägen så är ju det absolut en bil ni, ja. ni bör stanna och, och kolla liksom så att allt är ja. som det ska. Liksom. Men och du vet, så många gånger jag har haft en polis bakom mig, jag möter en polis, en polis framför mig. Alltså Det har varit poliskontroller där de inte ens liksom vinkar in mig. Och det, jag bara sitter där och bara, va, va, varför, varför stannar de inte? Nej, nej, va, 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 vad händer? Ja. Och Det har varit gånger jag har kört lite för snabbt. Ja. Och, och insett sen, shit det var en polis bakom mig. Okay. Ja. Och de stannar mig inte. Nej. Alltså det är så såhär, varför? Jag, jag förstår inte. Och så har man folk som bara, jag tror att du bara... ”Åh, jag blir stannad hela nej, tiden. Nej, men du, du, och... det är tur bara. Det är, det, det är, är det det bara, det bara tur. det Ja, det är ren tillfällighet. För det, jag, ja, du, men Du det, det ju alla bli, gånger? Nej, men du ska ju bli stannad mer än snittpersonen. Ja, men jag blir ju inte det. Nej. Och det, det är bara för, tur. För för det, eller vad skulle det annars vara? Ja, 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 ja exakt. Det, nej, det är... Det, det, ja. Jag tror du... Precis som att jag stöter på en kaffesugen polis så tror jag att du stöter på mycket kaffesugna poliser. Ja. Som bara inte orkar. Ja, det kan vara det. det, det när jag köpte den så var det såhär, ja oh, fan vad jag kommer behöva, ja. nu, nu är det mycket liksom. Jag ja. kommer bli stannad av poliser mycket. Jag, jag vart ju stannad, var du med? Nej det var Nej, inte jag. Med. Det var jag, Daniel, Adrian, har jag berättat det, här? det var stannad. Nej. Nej, Nej, Vi var här, streamade till typ såhär, ett, halv två på natten. Vi var hungriga, ingen ingen käk hemma. Bara, vi drar till Vegabaren i Haninge. Drog dit för den stänger 03, de var massa käk där. skitkul. Det var liksom en onsdag, typ tisdag eller whatever. Liksom. Det var några, några veckor sedan Och eh, inte en bil ute på vägen. Jag kör alltså. typ lagligt. liksom, Jag kör mm. ingen speciell hastighet. Så här. Jag har typ tre minuter kvar tills vi är framme. och förbi en Circle K, eller en, så en källmack, Jag vet inte exakt. Men, så är det en stor vit lastbil som ska åka ut från macken. och Så ser jag i, i en halv sekund att det är en typ x 60 målad polisbil bakom den. Mm. Eh, det är typ 60 på den vägen. Jag brassar förbi, gasar av någon anledning så gasar jag på där. Mm. Och kommer upp i typ 85-90. Eh, ser hur den där polisbilen bara flyger ut. Eh, framför lastbilen. Eh, lägger sig bakom mig. Jag har ju hunnit bromsa in. Kör i 60 som hastigheten säger. Och den åker bakom mig typ en minut, sen, sen stannar den mig. Och de hoppar ur bilen och den där polisen, hon som kom fram var liksom typ skitnervös typ. Och bara, mm -hmm. Hej, <laughs> är det bra med dig ikväll? <laughs> ja, det är bra, det är bra. Ah, va, vad har ni gjort ikväll då? Nej, vi har varit på mitt kontor och spelat lite. Uh, nu ska vi då käka på Vegabaren. Jaha, okay, ja, okej, vad trevligt. Eh, har du ett körkort att bjuda på? Ja men det har jag. Vad bra. Gav körkortet. och jag kan du, jag, vara så aspirant. Jag, ja, nej, men det, jag bara, nu kommer hon hundra procent. Det var omöjligt att de kunde mäta min hastighet Helt mm. omöjligt. För de var bakom en lastbil och skulle ut från en bensinmack. Så det går ju inte. Så jag fattade ju liksom att de kommer inte kunna göra någonting. Men jag trodde att i alla fall, de skulle nämna det gick lite fort där. Jaha. Något sånt där. Um, ingenting om det. Mm. Körkort och sen. Kväll, blåser. Jag blåser och sen trevlig kväll. Och det var så här, ja. Och det är enda gången ja. jag blir stannad. Där hade ju inte en vanlig, vanlig bil blivit stannad. Bara där så här Det gick ju lite fort. Frågan är, stannade skulle... de mig för att det gick lite för fort eller för att det var en RS7? RS7. Tror du det? Ja. Ja, 100%. Ja, okej. Okay. Så, å, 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 alltså ägt bilen i... Ett år och typ en månad. Mm. Och åkt otroligt mycket bil. Morgon, dag, nätter. Alla möjliga vägar du kan tänka dig. Mött så mycket polisbilar. Mm. Och det här var enda gången. Ja. Det är så sjukt. Det är helt otroligt. Det är fan otroligt alltså. Och kör som en Ja, Nej, lappen säger annat alltså. ja, Den är det. kvar. Ja, okej. Okay. Den kommer ju rika förr eller senare. Okay, tror tro du att det kommer att bli av med körkortet någon gång under ditt liv? Ja, det kommer jag. Ja, jag tror också det, det. är bara alltså Har du ställt in på det redan nu så är ja. det skönt när det kommer. så. Ja. hoppas att det är bra tajming ja. och att man inte liksom behöver den. Ja, men det, det, mardrömmen är väl att det sker typ i början av sommaren. Och ja. man har väl Säg att du har köpt en Porsche liksom och bara, du har köpt en nice bil, din sommarbil som ja. du bara, fan vad nice, ja, vad kul att skana över med ja. den här bilen i sommar. Och så blir du av med körkortet i början av sommaren. Och så, du blir av med körkortet i typ, två, tre månader. Mm. Fy fan alltså vad tråkigt. Nej, det är vid den här tidpunkten och efter är det är okej? Ja. ja, nu hade jag inte brytt mig jättemycket. Nej, det är, är klart. Eller typ i vinter, det är såhär, om fan, ja. får väl ta båten och typ eh, Uber liksom. Mm. Eller gå. Men du har ju, Alltså jag tycker du svänger ju väldigt mycket med ditt bilköpande-rekande. Bil, ah. Jag tycker det börjar bli lite väl svängigt här nu. Alltså jag, jag, jag förstår. Det är som en liten så här, jag vet inte, en liten p 12 som inte vet vad den vill riktigt. Jag, jag, jag fattar varför Odifat har gjort tröjor där det står jag hatar bilar. Ja. För jag börjar också hata bilar. <laughs> <laughs> Nej men alltså det är Ja, ja, jag tycker det är skitjobbigt. Ja. Jag tycker fan, och Det här Det låter som ett sånt svinigt jävla, det låter så jävla vidrigt där. här. Det låter det är så vid bra att du vet om att det är... Ja, nej, men jag hör ju hur det låter. Liksom. Och det är så här, Nämn, nämn en, en schysst, bra ny bil för prislappen runt 2 millar. Det finns inte. Så jävla märkligt. Ja. Det, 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 det låter vidrigt. Återupprepa det du sa. Mm. Säg, säg det igen. Varför du, du hörde vad jag sa. Ja, jag vill höra dig det igen. Ja. Nämn en schysst, nice, bra sportbil. Helst liksom väldigt ny. Runt två miljoner. Ja. För det, det, jag, jag, jag känner att det, det är det jag hade kunnat lägga på en bil. Två milar. Ja, men alltså Två millar strax över kanske. Mm. Liksom. Alltså, och, och ha typ ett <laughs> halvår liksom under sommaren. Så. Ja. Ja. Och du, är, du har de här RS6 och RS7 som är en otrolig bil. Som ligger runt 1,4-1,5. Mm. Men måste du ha mer då? Alltså, måste du bara nej, nej. trycka upp? Ja. Nej, det, nej, absolut inte. Nej. Otrolig bil. Ja. Alltså, verkligen Jag hade kunnat haft den här tills jag dör. Ja. Jag hade varit nöjd. Ja. Verkligen alltså. men Återigen det är att man aldrig är nöjd. Man vill testa på nytt och ja. du vet allt vad det är. Nej, nu har nog. Men det är så här... Det är, men det är, det är så här... Det blir ju att... Det, det, det är klart att det finns bilar runt två miljoner som är nice. Eller, eller det, ja, inte nice kanske. Inte vad jag kan hitta. Men det känns som att nästa, det, nästa steg är typ upp mot tre millar. Ja. Det är det jag menar. Och då blir det så här helt plötsligt så jävla mycket pengar. Men alltså vad händer med 3-mil-bilarna på bägge marknaderna då? Ja, men Eller det... alltså fattar du vad jag menar? Att så här, jo, jag vet. Jag vet. Alltså exakt. Det... Men det är ju där återigen. Ja, du kan ju köpa en Porsche för typ 2 miljoner, 2,2. Men då får du en 2000 milad, eh, kanske typ eh, GT... Nej inte GT3, jo men typ någon 911 spesad som du inte alls vill ha det. och mm. Den har redan mil på sig. Sen ska du lägga mil på den och då är du uppe i 4000 mil och då har den bara sjunkit som alltså Det, det, är, inte, det är inte en bra... Nu säger inte jag att man köra, jag ska inte köpa en bil som en investering, men du vill inte köpa en bil och förlora flera hundratusen på den över en sommar. Nej. Du, vill ju, du vill göra ett bra köp. och det är, för så här, 8 ligger runt 1,7-1,8. Absolut, där har vi en typ kanske. Ja. Men jag menar liksom, det känns som att Går upp mot de här turbo S och G, ja, Du är uppe och nuddar på 3 liksom. 2,8-2,9. Och det blir så jävla mycket pengar. Då börjar man tänka så här. vad fan det är två RS6or. Eller ja. det är en rs 6 eller en rs 7 och en x 90 Nej, vad fan det är för mycket. Alltså det blir för mycket pengar. Så jag menar det är det... är det, ja, det är kanske jag som är helt ute och cyklar. Ja, här, exakt. Här har du en Porsche 911 GT3a. Club Sport 2023, gått ja. 300 mil, kostar ja. 2,6. Ja. Eh. Exakt, och då, är precis. Här har du ju en BMW M3 CS Club Sport Live Cockpit Professional någonting. Mm. För en, en 950, så två Jag har aldrig lagt 2 miljoner på en M3. Nej jag förstår aldrig. det. Aldrig. Eh. What the fuck en Cadillac Escalade Platinum. Ja, <laughs> vad nice. Men här då. Eh, Porsche 911 Targa 4S 509 22 2022 1,8. Nej men det är nej, Targan, nej men inte just Targan, men alltså då, då betyder det också att du kan få en... Alltså förstår du vad jag tänker? Hela där, ja det, men alltså, ja. Det är just det där. okej. GT3an. Ja, fan heller att jag köper den för... 2,6-2,7 med mil på sig. Mm. Några hundra mil, fem 600 mil. Ja, det är 300? För, ja, det är ändå en sommar. Det är en sommar. Ja, du tycker det är för mycket? Det är för mycket. Jag tycker fan... Va? Ja, och så är den inte spesad så som du vill ha det. Du betalar överpris för något som du och den ser inte ut som du vill ha. Och du lägger dom pengarna. Ja, Mercedes AMG GT 63S e Performance 2. Du vet, du vet vilka jag menar. Jag Ja den är ju lite shabba-kena kanske. Nej, men, men den ligger den runt ligger 2. Ja, eh. ja men, det, jag, jag, men det är klart det finns bilar, det, det, det menar jag inte. Men jag menar det finns ingenting som faller mig i smaken. Ja, och D63, ja. turkosblå. Nej. Det är bra tack. Alltså... <laughs> det är bra tack. Ja, ja. Nej, det, är, det är fan det är vidrigt. Jag vet att det lät så jävla vidrigt. Men här jag då. Det. Alltså, här jag, är jag, det, menar jag menar är... inte så. Det är bara att jag tycker det är såhär. Nej men det är lite synd, men det är helt det... okej. Okay. Uh, här då. Porsche 911, Turbo S, cab. Uh, det är en 2018. 1,7. Ja, det, det händer inte. 1 000 mil. Nej, det händer Det är alltså så. Ja. Varför, varför är du så himla... Alltså någonting. Alltså, som här, vänta, jag ska visa dig någonting nu. Det här är... Alltså hur... Jag tror du måste typ så här donera bort din förmögenhet så att du drar ner lite. Alltså jag, jag har ju typ... Alltså om jag bara kopplar bort Porsche helt ur, by, ur bilden. Ja. Helt ärligt. r rottan Jag säger det här. Ja, men jag, jag gillar och det r är så här Folk får fan tycka och tänka exakt vad de vill om den. Mm. Men... Det, det känns som att det är fan mycket sportbil för pengarna. Tycker jag. Ja, ja jag håller med. Jag backar dig på den. Alltså, Inga konstigheter alls. För där får du fan en näst intill ny bil för 1,7-1,8. Då snackar vi två sits i V10 med 610 HK. Alltså det är... Jag kan inte Mklaren, men McLaren GT V8 620 häst, 2 millar. Vilken McLaren? Det står McLaren G... GT. T. Ja, det är inte många McLaren, så jag tycker det är king alltså, tyvärr. Är ju lite... eh, nu ska jag visa det här Joppe. Eh, Porsche 911 Turbo S. Kolla den här Turbo S -en. Den är helt ny. Ja, ja, den har 900 mil på sig. 2,8. Jättefin bil. Säg någonting som är så jävla fucking fult och konstigt med den här. Det är på den bilden. Ja, på den bilden? Ja. Vad är det de bara har... Wtf? Ja dom ju totalt fucked fronten. Det är, det är någon konstig... Ser du den där jävla läpp kameran? Läpp och kamera. Ja, och vad är det för jävla lapp där under? Ja det är jättekonstigt. Jätte Hur? Alltså desto mer jag kollar på det, desto fulare blir det. 100% Men du vet bakdelen och allt annat, jättefin bil. Vad är det för läpp och kamera? Så ja. det som en, nej det är så ful. Det Ser ut som en enorm finne mitt det är, ja, i... Ja nej det... Kan man välja bort det tror du? Jag vet inte om man kan det. För det jag ja, tänkt... väl bara ta en tovdiff och de får handla lite på den. Ja men alltså. Men alltså vad är det för läpp för den här då? Alltså den här är ju en... Den här är inte läppen. Ja än. men det där är väl... Eh... Vilken visar du? För det här är en 992 Turbo S 2023. Unik i den där. Exclusive Manufaktur Unikum. Är det en manufaktur Unik, <laughs> är unik, unik fastighet. Ja <laughs> exakt. Eh, ja eller hur, Va? exakt. Den här är ju en, ja där är en 992 också ju. Men alltså jag, jag förstår inte varför. Så att uppenbarligen, den här har ju ingen... Fast du var märkligt, för det här har jag ju en, en 2022. Fast den har... Den har... Oj. Jo den här har också det alltså. Som du ser, den har ju... vad fan är du på med nu? Du den, den är på Den alla. har ju kamera men inte läppen den här. Fan vi har sagt om Fan, Ja men det var en sista här smita. Ja. Den här hade vi väl kunnat glassa runt Det är En Porsche 911 964. Carrera 2 cab. En mille. en mm, gammal 4600 ja. mil. Alltså den har ju den så här 0 tryck, ett avgasrör på en sida. Visst att cab är lite såhär, sitter du två boys i cab så ser det lite sussigt ut. Men alltså fan vad vi skulle kunna glassa i den här. Mm. då skulle du kunna lösa, kör en, en gammal Porsche cab. Från 90-talet och så kör du en... x 90 Ja. ja det, det, eller det. liksom eh, M3 eller vad fan som helst. Ja, jag vet inte. Det är tuffa beslut står alltså, det du står alltså, inför. När jag har suttit såhär i 2 timmar i sträck och bara kollat bilar, till slut blir det såhär nej. Alltså, Fuck nej. bilar. Fuck bilar. Jag har x 90 som jag gillar så jävla mycket. Jag ska bara köra x 90 Jag ska köra Volvo och bara... mot mig. Må till mig. Ja. <laughs> fan alltså. <Ja. laughs> men sen när man sitter där i en bil med 600 åk och bara trycker, vad fan vad kul det är. Alltså. Ja, ja. Det är nice. Det är så jävla nice alltså. Ja, äh, men det, ja. Har man med den så är det nice med liksom en liten sommarbil sådär. <laughs> som ja, aj, det är... Det, det, fan vad... Nej. Vi får klippa lite det där snacket. Det låter ju vidrigt. Där, alltså. det är... <laughs> Nej men det gör ju det, alltså. det är... Men Eller så har vi kvar det, så får ni kommentera helt enkelt. Och, alltså, skriv era drömbilar runt tvåmiljonersklassen. Äh, ja. Gör det. Och Det kan vara vad fan som helst. Det är... Jag läser jättegärna. Det... Ja, 100 procent. Snus. Jag gjorde ja. bort mig lite. Okej. Okay. Vi var ju på Swedish Match tidigare, mm. att vi tänkte att nu slår vi på stort. Ja det var ju tur att vi gick dit tillsammans för vi hade ju båda inte att köpa samma dosa där För att vi båda har fått skicka fått till oss på instagram DM att de har en chili cheese Det finns en small batch just nu som ja. är riktigt jävla... Och vi frågade han inne på Swedish ja Alltså, chili cheese. Ja. Är, hur är den liksom? Han bara, nej men det är som att lukta en donken på sig Och grejen är att det som är sjukt med de här small batchen är att det doftar ju alltid som det står ja. De lyckas ju pricka smakerna, ja. så alltså jag tog en jävla chorizo small batch Det var ju en fucking chorizo i en prilla ja. Men vi har faktiskt köpt den dosan också som vi ska dela på ja. och testa här och reviewa ja. lite i podden. Och sen har vi köpt den varsin. Ja. Jag köpte även en General XR Stark till mig själv som jag snusade lite. Jag skulle hämta den under poddavsnittet nu. Men råkade du hämta den jag köpte till dig. Aha, oj, och oj. Jag stjält. öppnade dessutom den och skulle ta en prille och bara, ”oj, det är fel dosa”. Ja, jag såg ju vad det var. Då. Du såg ju den. Är det min eller? Det är din. Ja, det var ju kul. <laughs> yeah, yeah. Ja. Så den har legat här ja. bakom ja. mig. Okay. Och det är en ny General XR Stonefruit. Slim vit. White Strong. Nej, det här är ju tobak. Jaha? Ja. Oh, det var ju det han sa. Ah, okej. Okay. Jäklar. Ja, ja. Eh, ja just det. Men det är Göteborgs AP som har släppt en vit rackare. Som ska smaka Göteborgs AP. Ja. Det är fan sjukt. Stonefruit vet jag inte vad det är, men <clears throat> granatäpple är väl det gissa på. För det är lite granatäpple över den där. Ja, vad tropiskt den luktar. Ja men det är, ja, en, det är eller... tobak, det kommer ju en insticka där av tropicana. Jag har svårt för frukt. Fruktsnus är jag svårt för. Jag med. Alltså det är riktigt svårt. Jag med. Men jag Okej. tänkte ändå att det är kul att testa någonting nytt. Ja, jag men jag tar den sen. Vi ska ta chili ja, cheese dosarna då. Ja, då tar jag, ett litet, jag har ett litet rör här. Köpte du det röret nu? Ja, ah, Det fick jag faktiskt. Ja, men ja. lägger du en dosa i. Det ligger... Alltså alla dosor jag köpte det. Är... Hur många köpte du? Fem. Uh -huh. oh. Du får en uh, One Grå av mig. Okej. Okay. Åh, oh, liksom... Grå? har oh. inte den grå. Nej, Granskott heter den här. Jaha. Det här måste men ju Men Du måste man... ju förtydliga, för det finns ju en uh, One som är sirvlig. Alltså den som är byggd på liksom general... Du vet. Det finns, ju, det finns ju en, ja, ja, en one ja, ja, som är ja. svart-silvrig ja. Och så finns det en orange, en lila och uh, typ en röd. Ja. Och en blå. Blå? Ja, en Rapé baserad. Ja, just det. Men den här är alltså, det är inte den. Det är alltså en grå. Nej men det här är en nyhet. Granskot, det måste vara nytt Det är nytt, ja. Det här tror jag ju på riktigt är gott. Ja, det där måste jag få... För jag gillar ju bäskhet, barr och koda ah, Och, ah, och nej, bittert. Nej. Alltså det ska ju vara surt och... Skogen här, så Det får alltså. liksom inte vara sött. Jag måste få dofta nu alltså. Fan alltså du, ja. Ja, jag tror ju på den här alltså. Det är ju, det är ju ett granskott. Oh, ja, men det är ju kådan och grejer. Ja, jag gillar ju att Jävlar! den Jävlar. Jag gillar ju att den är så här, den är lite syrlig. Vet du vad det, det luktar? Är, det är ju ett, ett, liksom som att du, du... tar det gran och du, bara... ja. nej men du, du vet de här gröna små... Ja, det är ju det, kanske... det, det som är granskott. Granskot. Ja exakt, som man käkar när man var mindre. Ja det är granskott. Ja, exakt, <laughs> ja. Det luktar ju verkligen exakt som det. Ja, det luktar alltså, exakt som ja. granskott. Men med en liksom... Fan vad den kiklade till i näsan. Hej. Med en, en tobakstinge liksom, i såklart. Ja. Nej den där har de gjort. gjort bra. Det här tycker jag... Eh, bästa köpet på länge från din sida. ja men verkligen. Jag köpte mest snabba för att det var lite roligt att testa, men jag tror inte att den kommer vara en hit. Den här XR Tropical. Nu, eh, nu, nu kör vi den här då. jävla vad min näsa. Small batch chili cheese, ljus tobakskaraktär med smak av ost och kryddig, kryddiga inslag av chili och jalapeño. ja Den är helt rolig <låder> <låder> alltså, see, de, får, de prickar ju! Alltså, Hur fan prickar de chili-cheese? Tänk er en chili-cheese som man har kuttat upp på mitten <låder> och så ångar den. Så den är alldeles varm och nyfriterad och så ångar den upp. Det bara luktar Det, det är ah, exakt ah, ah, doften. Det är liksom inte ens... Det är typ knappt tobak heller. Den är... Det är liksom som en, en spicy chili cheese. Jaja. Ah, Jaja. Ja. Ah, ja. Ah, ah, ska den vi ta här, den? Ja, jag ska vi ta en av. Ja. Alltså, oh, det är helt otroligt. Vill till? Ja. Kom. Klart som producent till ska må lite till sådär. Det, det är fan. Det luktar Undrar du det här är på diet? Alltså ja. dämpar det eller förstärker det liksom... Ja, nej jag inte. Du är på diet, du kan ju svara på det. Jag vet Det är jag försöker avgöra lite. Jag tänker ja. att när den här börjar rinna så tänker jag att då blir man nog lite avtänd. Ja. Alltså det rinner ner någon sån här tobak, chili cheese grej Ja, då sitter vi i detta nuet med en chili-cheese-small-batch under läpparna. Ja, underbart. Vi har ju varit lite dåliga på en sak. Big brain of the oh, week. Oh jävlar vad jag har fått skit för det Ja alltså. jag vet. Det är ett sjukt Och det är alltså. väl så här att någonstans känner jag väl att Förlåt. det är fler som skriver när vi missar veckans snus än big brain of the week. Ja men big, veckans snus är viktig. Den är väldigt viktig. Det är, någon, det är någon typ av standard som vi har. Ja. Big brain of the week är ju roligt men vi märkte ganska snabbt att vi har inte så stora hjärnor du och jag. Alltså de är... De är ju below average. Ja. Och, vilket gör det svårt att komma på big brains. Ja. Men jag har en den den här veckan. Åh oh fan. Ja. men sure. kör. Jag har ju en, en av liksom min, mina favoritlåtar är ju eh, The Shire Alltså eh, Fylke i Sagan om ringen soundtracket. Jag har aldrig kollat på Sagan om ringen. Nej jag vet. Men det är liksom ett av mina favoritsoundtracks. Det är den och Avatar Last Airbender Theme. Okej. Okay. Alltså det är de, de två hits different. Det som är nice med Desire är att jag sover ju som en björn till den. Alltså så fort jag behöver sova på dagen. På med Desire på YouTube och det finns en alla... Sova på dagen? Bara kvällen då? Jag, jag kommer till det. Ha? Jag kommer till det. Ha? Så fort jag behöver sova till den så bara sätter jag på den och slaggar. Och det finns en här 10 hour remixes på youtube, så det är hur nice som helst. Jag har ju hört den här, kom på nu. Den här drog vi på när vi var iväg med Bamme Exakt, du ja. har ju hört den exakt. Ja. Du vet exakt vilken det är. Ja. Den eh, gröna bilden. Gröna bilden ja, ja exakt. Och den är så jävla underbar. Och jag och Bamme liksom brukar lyssna på den där också när vi är ute och vi bara mår till oss. Ja. Ta en prilla och så har man och man känner att man är där på en gräsmatta i liksom The Shire i Sagan och Ringen, som ja. inte du har sett den, men ja. Problemet är att de här 10-hour remixerna, de har ju en fan jävla bild som går på loop, som liksom lyser upp allting på tvn. Och på Spotify finns det ju inte. Men jag har ju, i mitt sovrum så har jag en sån här oled tv. Så att när den är svart så är den helt svart. Jag brukar ibland sätta på här- uh, black screen, 10-hour sleep grejer typ. Som jag sover till. Jag har på lite liksom i bakgrunden när jag slaggar. Jag har ju lite såhär, sömnproblem, så jag mm. måste ju hitta lite hjälpmedel. Men jag har aldrig kunnat sätta på The Shire. För att eh, den lyser upp hela rummet så ja. om man sätter på den på tvn. Och jag kan inte ta, ja du fattar. Jag har redan så mycket lösningar till det här, det är helt sjukt. Men ja, kör. Nej okej, okay, ja, vi får väl se om det. Men ja. då, vad jag gjorde då var att jag laddade ner den här jävla 10 hour in i liksom Da Vinci Resolve. Sätter på en jävla black screen, exporterar ut den, laddar upp privat på Youtube. Och uh, Så har jag den liksom alltid på Youtube på tv som jag då sätter på. Och när den är black screen så är den helt svart. Så det blir bara som att tvn blir en högtalare. Okej. Okay. Jaha, eh, ah, ah, vänta. Du vill ha dem på TV Du kan ta dem på luren? Nej, det nej, vill jag inte ha. Ljudet alltså, är bättre på TV Okej. Okay. Det är ändå schysst tv och, och, och luren blir lite här, då hör man bara lite och så. Ah, okay. eh, så att, ja, okej. Så jag vill nog ha dem på TV ah, okay. alternativt en högtalare i rummet, vilket jag inte har. Okej. Okay. Eller på A. Ja, ah, men då, då hör jag ändå vad du säger. Så jag gjorde min egen. Jag, jag liksom hittade ett hål i marknaden och fyller ah. hålet. Ja ah, jävlar. Ja. Ja ah, den är bra. Ja. Fan, den är riktigt bra. För jag, jag trodde det var att du... För här på luren, då, var, då tänkte jag först bara, okay, antingen ska du Youtube Premium. Mm -hmm. För då kan du släcka telefonen <coughs> ja. och lyssna fortfarande. Ja. Eller så lägger du bara telefonen upp och ner. Ja. Nej. Det var, nej, det var jag, liksom så här, Ja. Men jag vill ha den på, jag någon, på tvn. På tvn. Okay. Det där är ju vart, jag har ju hittat... Eh, den var bra. Ja tack. Way, den var tack, bra tack. faktiskt. Jag har hittat, eh, du vet massa så här nice jävla remix matchups på Youtube. Som inte finns på Spotify. Mm. Och finns sitter på SoundCloud heller. Och jag bara mm. fan. Då är jag ladd, ladda ner den på Youtube, från Youtube. In med det i Vegas, exporterar ut det som en ljudfil och så lägger jag upp det privat för mig själv på SoundCloud. Ja. Så ska jag dunka det på gymmet, i bilen och whatever liksom. Ja, ja. Där känner man sig så jävla smart. Ja alltså. men det är exakt. Och det, det är enkel livskvalitet. Ja. Det är för bara att fort, bara sluta ja. vara strigla. Ja gud ja. Så att, ja. Bra. Ja riktigt bra alltså. Riktigt bra. Har du någon big brain? Jag får, jag, får, jag får plocka Ja, kör. Ja, men Jag hade käkat eh, ja, köttfärs innan vi drog till Sydafrika ja. på en tallrik. Ja. Och det var, var köttfärsrester kvar på tallriken, lite så här smått och gott, lite överallt. Där, ja. så här. Så jag, eh, jag sköt in den i är bar, eller? Vad är bar, bar På Arlanda? Eller? Nej, hemma. Jaha. Hemma, alltså i okay. På en tallrik. Och så skickar jag in den i, i diskmaskinen. Men jag sätter jag aldrig på en diskmaskin om det är bara är en, en liten tallrik där Nej, En liten tallrik var det. Ehm. Så har jag glömt bort den. Liksom. Och, jag, den har, och Så stänger jag luckan. Så kommer jag hem från resan nu. Mm. Och jag, jag vet, har varit lite för dåra och du vet, checkat ute och Så har mm. inte gjort Så jag har inte använt någon tallrik eller någonting hemma Nej. förrän i förrgår. Ja, för då, då, då har det samlats en massa disk nu och nu var det dags att skjuta in. Så jag öppnade diskmaskinen. <laughs> Och det luktar dött jävla lik. Alltså det kommer ut en jävla ånga från diskmaskinen. Alltså det luktar så... Det går inte att beskriva det. Luktar, nej, nej. Det jag litet. vet hur en äcklig diskmaskin luktar. Och jag tar ut den här jävla tallriken. Ja. Och det är mögel. Nej! All köttfärs har blivit... Det är så grått. Det är så grått. Det är mycket det är gråa fläckar överallt. Och jag fatt, det har blivit mögel av köttfärsen. Ja, ja. Och det luktar apa i hela diskmaskinen. Ja, såklart det ligger marinerad marinerat Det är har liksom, ah, ja. liksom inte kommit ut. Ja, men vi snackar tre veckor alltså. Ja. Det, är, oh, det är så vidrigt. Och Jag har haft lite problem tidigare med att min diskmaskin luktar lite äckligt ibland. Mm. Och, men, man ska ju köra rengöringsprogram och lägga ja. in jävla skit och sådär. Ja, ja. Jag har inte fattat hur man ska göra. Så jag, jag köpte på ICA för några veckor sedan, köpte en sån här jävla grej man ska trycka in. Ja. Ja, så jag drar på en jävla tutorial på Youtube och tar fram den och bara, <laughs> nu jävlar är det dags liksom. Och ska jävla, liksom. Skruva på en jävla grej och bara dunka in den i en sån jävla pigg. Ja. Och sen sätter man på någon, någon sån här rensköljningsprogram, uh, uh. städprogram. Uh, nej men så jag gör det. Och jag sätter igång den och sen går jag och lägger mig. Vaknar på morgonen, öppnar och det luktar nytt. Mm. Det luktar riktigt jävla fräscht. Uh -huh. uh, så det, det, det är absolut ingen big brain att jag gjorde det. Men, men det är retard efter månad. Att jag lägger in en, uh. en tallrik i diskmaskinen och åker iväg i två veckor. Uh. Och kommer hem och det luktar. Alltså nej det luktar så vidrigt. Jag har lagt ut den här tallriken i en påse på balkongen Och jag vet inte så här. Har du inte gjort någonting med den? Okej okay, vad hade du gjort? Hade du skapat bort det där och diskat den och använt den igen? Eller hade du slängt den? För jag kommer fan slänga den. Nej vad fan. Slå du inte vad du gjort hela? Ah, du, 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 du säger att det är användbart alltså? Men såklart det är. Är det det? Ja! Ta bara ner det. skiten i sinken, viska den noggrant, sen är det klart. Jag är, jag är så jävla... Jag är fan bacillrädd alltså. Och sen lägger du den huller den buller bland så du inte vet vilken det är, då är det allt bra. Oh. Annars kommer du gå och ta bort den. Nej, jag var helt hundra på att jag, jag drar ner och slänger nej, den Nej, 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 Ändå schyssta tallrikar. Det var dumt kanske i så fall. Ja, du har slängt det. Nej, Jag har inte gjort det, men det var en dum tanke kanske. Nej, det ska du inte göra. Nej, okej. Men då fixar jag det sen när jag kommer hem då. Bra. Bara diska. Där har du min grej i alla fall. Snyggt. Eller inte. Ja, exakt. Ja, ja för fan. Bra surr då Eller ja, måste jag säga. Och jag vill säga... Stort stort tack till alla som har skickat in eh, eh, alltså sina historier och tips och tricks angående halsböldar. Ja. ja. Nej men alltså det är alltså, återigen en grej vi snackar om på vägen hit. Det är såhär, när jag fick den här halsbölden så kände jag att jag är fan ensam i världen med det här. Ja. Det finns ingen annan som haft det här. Nej. Men från helt, helt plötsligt så, så visar det sig att det är så många som haft det. Mm. Och alla berättar, och det är, det är så... Alltså, alla beskriver samma sak. Det är det värsta har varit med om. De kommer inte andas. De alltså, det är samma sak ja, allihopa. Ja. Så massa tips och tricks. Uh, och nu kanske ni undrar hur, hur jag mår nu. Och jag vill bara säga att jag mår jätte, jättebra. Uh, verkligen. Det, jag var faktiskt hos... Uh, läkaren idag och kikade bara för att dubbelchecka så att det inte är något, kvar något skit. Eh, kikade halsen, kollade lite, klämde, kände och allt vad det var. Berättade vad jag tog för medicin och så vidare. Och det är, eh, jag är friskförklarad. Bra! Ja, nice! Får se hur länge det håller? Vi får se hur länge det håller. Det håller. Eh, och, eh, det, I vanliga fall så jag fick ju sån jävla stark antibiotika och andra jävla tabletter. Uh -huh. Så det dödade ju bort hela skiten. Men i Sverige så får du inte det. Så då är då i Sverige, det man gör då, det är att man gör ett snitt på den, uh -huh. tömmer den och sen typ någon lätt antibiotika. Mm -hmm. Eller ja, typ det. Uh -huh. Medan jag fick en jävla mördarkur <laughs> som var tog bort allt. Uh -huh. Utan något snitt och sådär egentligen. Jag vet inte vad som hade varit bäst att göra, men jag mår bra nu. Och jag har läst eh, nästan till alla som har skrivit. Jag kanske inte har svarat på alla, men jag har svarat på väldigt många. Så jag uppskattar det som fan. Det ska mm. du verkligen veta. Kommentarer och DMs. Det är nej, riktigt, eh, riktigt schysst av er. Mm. Så det då, och jag känner någonstans att jag inte är ensam om det här också. Vilket jävla skönt. Inte, verkligen inte. Så det är väl där vi är. Ja, och nu... tack till alla som har lyssnat. Mm, verkligen, idag har du fan comeback för mig på gymmet. Kul! Det ska bli så jävla Kul. nice alltså. Jävligt trevligt. Ja. Ja. Så jag har inte så mycket mer att säga, utan eh, subscribe, like and comment. Och, Yes, hit the bell icon, uh, notification button. Yeah, you know that. Share it to your friends and. Uh... Yes. Yes, boy. <laughs> <laughs> yeah. Tack och hey.